Hej allesammans och välkommen till en ny serie där jag ska rensa ut mitt smink igen. Bakom mig så ser ni mina sminkskåp och om ni har följt mig ett tag så vet ni att jag har enorma mängder smink. Och i skåpen bakom mig nu så har ni färdigrensade skåp och jag har valt att rensa ut mer, och då menar jag mycket mer än hälften utav min sminkkollektion. Mycket är, används inte längre, gammalt, använt, bleh. Och jag bara känner att det har varit så överväldigande. En av de jobbigaste kategorierna som finns är foundations. För att jag tycker att det är så kul att testa. Men det här är liksom tre. Och så har jag en, den fullaste av dem allihopa. Här bak. Och jag vet liksom inte ens hur jag ska börja med det här. Men jag kan inte ha det så här längre. Jag tror att jag bara gör en liten skåra här. Och sen börjar jag. De här testade jag i en testa nytt smink nyligen. Alltså de här kommer inte funka för någon, tror jag. Wow, vad de här var dåliga alltså. Holy shit, vad dåliga. Kommer absolut inte ha kvar. Jag absolut älskar Hydromaniacen. Jag har en backup här. Men jag behöver inte ha så här många. Jag har 10, 20, 30. Och en ny 20. Jag är typ aldrig så ljus som 10. Så jag rensar faktiskt ut den. 30 kan jag faktiskt vara. Och jag kan nog få ha en backup. För jag gillar den här så mycket. Jag tror att det här är en av de foundations som jag ska packa till Zanzibar. Jag lägger lite åt sidan tror jag. Tills jag har tömt den. Vad har jag här? CC Your Skin But Battery från It Cosmetics. I färgen Fair Light. Jag sitter och funderar på. Jag gillar den här. Jättemycket jag gillar den här faktiskt. Men jag sitter och funderar på om det här är för mörk för mig. I believe it is. Som ni ser på skillnaden på, den här heter också, den här heter Fair. Den är mycket bättre i färgen. Det är inte den. Så jag kommer nog inte använda den. Så den sticker vi iväg. Men jag gillar verkligen de här båda två. Jag har gjort en jämförelse på min Instagram. Om ni tittar på mitt flöde lite längre bak. We will keep that. Det här då, jag gillar den här okej mycket. Men inte okej mycket. Jag har en tredje färg. Jag vet bara inte riktigt vad den är. Jag har Vanilla och Birch. Vi ska se här. Jag får väl, åh, den här är separerat. Jag ska se om båda är likadana. Nej, de har separerat. Då, it can go. I don't want you anymore. You can go. Vad fan ska jag kladda av med det här nu då? Sjukt orutinerat gräs. Nej, så de får gå. Den här gillade jag helt ok och mycket, men den här är för ljus för mig i Fair, så jag behöver inte ha den kvar. Den här använder jag ju liksom aldrig längre från Smashbox, för den här är så fulltäckning, alltså ni förstår inte. Jag behöver inte ens förklara den här, men den är så fulltäckande, alltså jag har aldrig varit med om maken. Den här tyckte jag bara om okej, så I will not keep. Den här gillade jag mycket ifrån NARS, deras Tinted Moisturizer, men jag tror inte att den här görs längre. Ah, den här är också för mörk tror jag. Vi ska se här. Ser ni hur gul den här är på mig? Den här kommer jag liksom inte att använda. Because, oh! Då! Jag pratade precis igår med mina tjejkompisar om att den här, jag har ingenting som är mörkt nog för min resa till Zanzibar. Så jag ångrar mig för att jag älskar finishen på den här och den har SPF 30. Men jag kommer givetvis ha SPF oavsett. Men jag behöver kanske något sånt här med mig. Jag sparar den. Älskar män för ljus. I believe it was too light or too dark. För mörk var den. Men jag älskar den här. Och ärligt talat. Jag lägger den i en kanske hög här borta. Använder aldrig någonsin. Samma sak med Makeup Store. De här är liksom inte dåliga. De här är dåliga. Ifrån Kaja. Det här är några utav samma sak som jag rensade ut concealern. Sorry för spoilers om ni inte har sett det än. Men det här är det sämsta Kaja har släppt. Och I will never. Jag gillar BB-sticken som kommer senare. De kommer jag ha kvar allihopa. Men den här, not so much. Palinas är svinfina. Men alltså jag använder inte dem. Alltså jag gör inte det. Jag måste liksom vara ärlig med mig själv. För att det är så här hoardingen fortsätter hela tiden. Att jag liksom inte, jag kan inte sluta hoarda. Så de här får gå. I'm sorry. But I don't use you. Sticken ifrån Makeup Store. Nej. Från MAC är faktiskt riktigt bra. Den får vara kvar. Älskar Pure 4-in-1 Moisturizer. Alltså det här är en kärlek som djup.
So we are keeping it. Den här har utgått, jag älskar den från Fenty Beauty, men den har utgått. Den här är ganska ny så den får vara kvar. Så den får gå. Och det här var Amazonian Clay från Tarte. Och den är ganska ny. Använder aldrig någonsin. Jag har testat den en eller två gånger. Tyckte väl meh. Och sen har jag inte använt den mer. Och sen har jag samma sak med deras Cushion Foundation. Lava Arten älskar jag dock. Så den och Shiseido får vara kvar. De här får gå. Så det jag egentligen sparar från den här är de två Cushion Foundation. It Cosmetics. Tur. Sticket ifrån MAC. Jag har också den i en kontorfärg. Eller i en bronsfärg. Den där tar vi med till Zanzibar. Tillsammans med den mörkaste Hydromaniacen. Som jag också har en backup på. Och Amazonian Clay. Allt annat. Gots to go. Okej, jag sorterade en stund utan att filma det geniet jag är. Det här är mina, precis som samma låda nyss, så är det här mina budget tube foundations. Och jag använder typ inga utav de här förutom, jag ska lägga dem här, förutom mina H&M foundations som jag har i två stycken färger. Jag har i light sand och Warm Beige. Det här är en av mina 100% favoritfoundations genom tiderna. Den är vansinnigt fin. Jag vill använda den mycket, mycket mer än vad jag gör. För den är verkligen så fin. Här har jag en till superfavorit. Bear With Me Tinted Skin Veil ifrån NYX. NYX tar ju bort allt bra som de någonsin har släppt. Som till exempel den här. Born To Glow Foundationen ifrån NYX. Den har discontinuat så den kommer vi att slänga bort. Älskar dessa. Så den kommer vara kvar. Jag hoppas att den är kvar för alltid. Älskade också den här ifrån Morphe. Det är deras Glow Stunner Foundation. Och det är verkligen en lätttäckande foundation. Det är nog antagligen den mest lätttäckande foundationen som jag har. Kommer inte använda den här ifrån Sol. Eller Sol. Du vet, Colourpops kompis. Här är också Pretty Fresh ifrån Colourpop. Kommer inte använda. Samma sak med Super Dewy från Revolution. De är inte nödvändigtvis dåliga. Men jag kommer inte att ta, liksom använda dem. Då är det roligare att spara typ de här. Ifrån Essence. Som heter Pretty Fresh. Jag har älskat dem. Men inte använt dem speciellt mycket för att jag har haft så himla mycket foundations. Du vet, jag har bara tagit mina favoriter. För att jag inte vet var jag ska börja. Och då behåller jag hellre dem än någonting sånt där. Nu ska vi se, jag kan föra dem lite åt så här. Skitgammal. Skitgammal. Har älskat. Svinfulltäckande. Håller svinbra. Vattenfast. Men alltså jag använder dem inte. Om jag vill ha någonting jättevattenfast. Eller jättelong wearing. Så har jag liksom andra favoriter. Så jag kommer bara inte använda dem. Det här är en gammal favorit. Matte & Poreless. Jag tänker alltid att jag ska behålla en färg ifall att. Men alltså det blir aldrig så. Har aldrig gillat Juvia's Place Foundationen. Alla de här från Isadora är också gamla. Jag har flera recensioner på de flesta utav Isadoras foundation på min kanal. Och om ni undrar över något specifikt så är det jättelätt att här på YouTube bara söka på typ Isadora Cover Up plus Margareta Gräs typ. Det här är typ den första foundationen som jag tror att jag recenserade på min kanal. Och jag har gått igenom så många tuber sedan dess. Fantastisk foundation. Men jag är, nej jag vet inte. De här är gamla. Det är dags att släppa de här nu. De här är några av de bästa, alltså som jag har hittat och testat 2021, för det måste vara 2021. Svinfina. Lätt täckning, glowy, dewy, superfräsch, finns i massa färger, jättebillig, finns på Lyko. Och sen har jag en matt foundation ifrån Makeup Mecca. Jag har fler Makeup Mecca foundation som jag tycker om, men den här är alldeles för matt för mig. Så det jag behåller är helt enkelt Fresh Face från Barry M, där har jag 1 och 3. Pretty Natural Foundation i 3 och 4. Jag behöver kanske inte båda, men jag vet inte vilken som är bra. Så de får jag behålla, de lägger jag där borta. Och sen är det då Morphe, NYX och H&M Foundationen. Och de är så bra allihopa. Och H&M Foundationen är ju min absoluta favoritbudget foundation skulle jag säga. Och alla de här, de hivar vi i papperskorgen. Här blir det jävligt svårt, jävligt fort, för jag är en sån jävla hoarder. Och här är det mycket av mina favoritfoundations alltså. Jag kan börja med att plocka ut dem som absolut inte ska rensas ut. Ingen hemlighet att, jag lägger väl här fram igen, det var ganska käckt. Ingen hemlighet att Urban Decay's Stay Naked Weightless Liquid Foundation är tillsammans med, where are you boo? Anastasia
Luminous Foundation. Det här är ju mina två favoritfoundations. Och med varför välja två? Ett för ett lite mattare alternativ. Den är fortfarande inte matt, men ett mattare alternativ. Och en för lyster. Full täckning, uppbyggnadsbar till en hög täckning, men inte full. Svinfina, sitter hela dagen på mig. Ja, om jag bara får välja två foundations så är det de här. Och så kommer det alltid vara. Så de ska absolut inte rensas ut. Ja, det här är min senaste favoritfoundation som jag pratat om hela hösten. Det är Bare Minerals Original Liquid Mineral Foundation. Färgen Fair 01 har suttit jättefint på mig. Men den är inte perfekt i färgen. Jag skulle behöva gå på jakt efter en ny färg. Älskar. Alltså älskar, älskar, älskar. It's not going anywhere. Jag har två stycken färger av Beauty Blender. Den här är oanvänd, nu ska vi se. Det här är 1.3 och 2.3. Älskar den här, men behöver jag verkligen ha två? Nej, det gör jag inte. Så den här oanvända. Åh, fan också. Det blir ju lite sådär, jag ska ju iväg utomlands nu. Nej, jag ska bort den. Jag kommer inte använda den. Det är bara så. Jag har två stycken stick ifrån Hourglass. Det här är färgen, nu ska vi se, Porcelain. Som ser ut så här. Det är en väldigt bra match på mig. Den ska också få vara kvar. Fan, det här kommer bli svårt, hörni. Sen har jag en färg till. Jag undrar hur den här färgen är på mig. Jag kommer i alla fall säkert att ta kvar den, tror jag. Oh, den här kanske kan bli bra till Zanzibar då. Den är ganska mycket mörkare. Jag behåller de här. Jag vet. Ni får varga sen. Jag har varit jävligt duktig på utrensningen i den här serien hittills. Den slänger vi iväg. Låt oss se vad som finns mer här idag. Huda Beautys. I cashew. Jag vet inte. Jag älskar den här. Sticket. Skitbra. Oj. Lätt foundation. Lätt foundation sitter jättefint på mig. Inte så fint, men jag gillar att ha den som referenspunkt. Gud, de här kan inte vara obländade här. Jag får panik. Jag tror... Åh, jävlar vad svårt. Jag lägger den här in kanske hög då. Pat McGrath. It's staying. Kommer inte använda Giorgio Armani. Jag behöver inte ha två ifrån Rebecca Stella's foundation. Trots att jag tycker jättemycket om den här. Jag tycker att den är jättebra. Så rensar jag faktiskt ut den mörkare. Och Armani. Oj, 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 oj. Vanish. Jag vet inte riktigt. Jag kommer inte ihåg. Jag gillar ju sticket, jag kan lika bra ha det kvar. Jag tar bort den här. Gillade inte. Det här är Born This Way ifrån Too Faced. Den här har separerat gött. Jag undrar om det bara är att skaka den. Jag gillade den, men jag får se. Jag rensade ut Rare Beauty, ärligt talat, jag kommer inte använda den. Den var inte för mig. Skin Illusion är för mig. Wow, det här är allting jag gillar i en foundation. Det här är lyster, sitter jättefint. Perfekt färg. Jag har den i färgen 103. Jag älskar den här. Det är det bästa som jag liksom, vad ska man säga, lärde mig att använda när jag jobbade med Clarence ett tag. Jag älskar den här. Dior får vara kvar. Make the Make får dra alltså. Jo, fast den är bra. Det här är den bästa ifrån Make the Make. Nej. Jag behöver inte ha två stycken färger utav It Cosmetics nya foundation. Jag gillade den här. Men jag undrar vad står färgerna. Light, neutral och fair. Jag behåller fair. För jag är ju ändå det. Sheer Glow foundation är från NARS. Får också vara kvar. Fan, det här går skitdåligt. Jag har en mörkare färg i Clarence i 100. Den här kanske jag vill ha med mig förresten till Zanzibar. Nu måste jag tänka mig då, jag hade en mörkare i Hydromaniac, jag hade en mörkare i, vad heter det, NARS. Åh, jag får se, det kanske jag slänger ut sen. Alltså, jag hade gärna behållit båda, men jag får se hur mycket plats jag har. Och om jag packar den till Zanzibar så gör jag det, annars så kanske jag inte gör det och då slänger jag den liksom. Det spelar ingen roll. Älskar ju Clea CC Cream, ni ser hur mycket jag använt den här. Det är löjligt alltså. Det här måste ju vara en av de bästa produkterna 2021. Jag älskar också Glowish, men den här är för mörk och den ljusa färgen kommer aldrig in i lager. Jag har liksom den alltså näst ljusaste, 02. Jag behöver 01, men alltså den, jag tar bort den här för jag har Glowishen också ju. Men ja. Den är så bra. Det kanske är den jag ska med mitt Zanzibar. Jävlar vad svårt, jag har inte ens tänkt på min... När ni får den här videon så är jag antagligen på Zanzibar.
Och i mina vloggar som kommer när jag kommer hem, så kommer jag säkert visa min sminkväska. Jag har inte tänkt så långt, men jävlar vad svårt. Älskar Charlotte Tilbury. Den här är fin som fan. Men den här är också rosa som fan. Det här är Sensai Flawless Satin Finish. Och den är rosa som fanken. Frågan är ju bara vilken som är... Ja, den här kan inte jag ha. Jag rensar ut den här i alla fall. Jag kanske kan ha den ljusaste. Och då behåller jag den för att den är... nu ska vi se här om jag kan få upp en liten... Nej, slängde iväg bomullspadsen, hörni. Fuck. Nej. Alltså jag vet inte varför jag är så negativ, men jag dras liksom inte till Make the Makes foundations överhuvudtaget. Jag gillar egentligen Glossiers, men ni ser kanske vad den här har separerat. Och den är så lätt i täckningen att jag drar mig inte till den heller. Då drar jag mig hellre till den här. Den här är jättetrevlig, jag använder den här jättemycket i somras. Keep. Den här görs inte hos Glosscoats längre, så vi får gå. Älskar Milks Skin Tint. Jag sa det när jag pratade om concealern att den här är en jävla dröm. Och ja, den är en jävla dröm. Jag älskar den. Lätt täckning, superfin finish. Jag älskar inte förpackningen, men jag kan verkligen komma över det för den är så fin foundation. Älskar också Pure, fulltäckande. Den här är från Clinique, också jättefin på min hud, men lite för mörk. Fin, min bästa vattenfasta foundation. Båda sticken i två färger som jag har ifrån Kaja får vara kvar, för det här är min, den basen ifrån Kaja som jag tycker bäst om. Jag har ytterligare ett stick som är typ mer för cream contour. Jag har 10V, 30V och 50V om inte jag missminner mig. Och sen så kommer jag rensa ut Studio Waterweight just för att jag inte använder den ifrån MAC. Och det är ändå alldeles för många kvar här. Jag ska visa hur många jag rensade ut. Jag ska bara ställa tillbaka dem i den här. Jag hoppas att ni ser här bakom. Jag ska se om jag kan peta in dem. Jag rensade ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Det är för lite. Jag måste ta bort någonting mer. Alltså jag hade hoppats att alla mina foundations skulle få plats i två stycken. Och det kommer inte hända vid det här laget. Jag behöver inte ta bort någonting mer här, för den här ska liksom stå här på. Här finns det plenty of room. Men här, vad ska jag göra? Jag kan ju inte ta bort så mycket mer. Jag gillar liksom alla här. Nej, det får vara så. Alltså jag gillar alla i den här. Och jag gillar alla som jag la i den. Men vi ska se då ifall jag kan få bort fler härifrån möjligtvis. Och se om jag liksom är okej. Nej, jag gör så här igen som jag gjorde nyss. Superstayen är supertrevlig ifrån Maybelline. Men jag har inte dragit mig till den överhuvudtaget. Jag har en helt ny foundation från Morphe som jag antagligen ärligt talat inte kommer testa, så jag rensar ut den. Samma sak med de här SAO-sticken, alltså jag kommer inte använda dem. Oj, det var inte den, förlåt. Jag kommer liksom inte använda dem, jag är ledsen. De här kommer inte jag heller använda ifrån Revolution, det är deras body veil. Skulle vara som typ face and body, men det är inte det. De är okej, men jag drar mig inte till dem. Och jag är ju väldigt trött på Revolution och allting, så nej. Älskar. Den här är så trevlig. Jag har använt den ännu mer och lärt mig typ att jobba med den lite mer, för jag var lite sådär, I don't know. Men jag testade den här när jag testade Beauty Acts julkollektion. Den är garanterat uppe när ni ser den här videon. Och nej, men den är jättefin. Jag har ett wear test där i också om jag inte missminner mig, så den får vara kvar. Jag gillar den här. Ska vi se här, jag behöver inte två färger i den här. Kaffe och lat och chai latte. Det här är min favorit ifrån Makeup Mecca. Men jag behöver inte två färger. Jag behöver inte tre färger utav den här Fresh och Fit. Jag bara tar, de här ser exakt likadana ut. Hur är det här tre stycken olika färger? Jag bara tar den. Jag låter en vara och rensar bort två. Jag orkar inte ens. Men den får väl vara kvar. Jag vet inte vad jag ska göra med de här från Maybelline. För att de har varit trevliga, men jag dras inte till det här matta fulltäckande längre. Jag rensar fan ut dem alltså. Den får gå också, använder aldrig. Hatade den här Sephora Best Skin Ever. Fy fan vad dålig. Det här är det sämsta Sephora Collection någonsin har släppt alltså.
Det här var ju lättare än vad jag trodde. Här stod en face and body ifrån MAC. Jag undrade precis vad den var. Den ska såklart få vara kvar. Använder aldrig Can't Stop Won't Stop ifrån NYX. Aldrig alltså. Nu ska vi se här. Luminous Complexion ifrån Beauty Act är... Oj. Är svinbra. True Skin från Catrice. Svinbra. Sitter jättelänge, fin täckning. Absolut fantastisk. Det här är den bästa foundationen som L'Oreal har släppt in a long time. Det här är deras serum foundation. Behöver jag verkligen två? Jag tar bort den här mörkare utav True Skin från Catrice. Tar också bort foundation sticken från Wet n Wild, för de här är fan gamla. Jag har haft dem här så länge alltså. De är jättebra, jag skulle kunna tänka mig att köpa de nya, men de här sticken är jättegamla. Men bästa de har någonsin släppt alltså. Gillar verkligen Dewy. Det är jätteviktigt att det här är foundation Lumine, eller Dewy ifrån Wet n Wild. Den vanliga, it's not good. Den här från Catrice är skitgammal fast den är fin. Och den här använder jag aldrig, ni ser vad den har separerat också. Nej. Här var ju lättare hörni. Och det här är en nyhet för mig, den videon har ni också fått när jag testar de här. Med wear test och alla andra nya butter bronze grejer. Den här tyckte jag jättemycket om. Och den tror jag faktiskt att jag behåller båda färgerna på. För att den här kan jag tänka mig att jag gillar i sommar verkligen. Men jag tror också, den här stod jag funderade på förut om jag verkligen vill ha kvar. Men jag tror faktiskt att jag ska ha det. Jag rensade ut alla andra Isadora foundations. Och den här sitter ändå nice. Jag gillar att det är en hög SPF. Den är lättare, den är väldigt fin på huden. Jag gillar den. Så att jag tror att alla de här får vara kvar. Faktiskt. Det är ändå... Det kommer få plats i den där första bunken. Låt mig demonstrera. Tada! Det betyder att jag faktiskt har halverat, mer än halverat mina foundations. Eftersom det var 4 stycken sådana här överfulla, det stod grejer överallt. Och då har jag fortfarande utrymme att växa på den här hyllan. Men jag behöver inte ha dem stackade om jag inte vill. Och det gör mig jätteglad, för jag har rensat ut, förutom tuberna innan, så har jag rensat ut allt det här. Och det gör mig så glad. Den där och beautyblender slänger jag inte, för de var ju faktiskt helt oanvända. Så de ger jag bort till någon som vill ha dem i min närhet. Men wow, I'm excited! Wow, jag är så duktig! Har jag ångrat mig på någon? Det är ju då möjligtvis Huda Beauty, men nej. Det har jag inte. Jag skiter i det. Jag slänger de här, sparar de här och det gör mig så glad, för jag är så duktig hörni. Wow. Det här är ytterligare en kategori där jag gillar liksom typ 5 och använder typ 5 och ändå växer den så här mycket varje gång. Och det gör mig jätteirriterad. Jag börjar bara med den ena här i. Ska vi hälla ut dem eller? Ja. Och det är ju för att jag älskar att testa primers, men sen liksom använder jag ju dem liksom inte. Så, jag vet inte fan. De här från Pure är så bra, men jag behöver inte ha flera. Jag gör inte det. Finns det ännu fler eller nej? Jag behåller den blåa, som är jättetrevlig. Jag behöver inte den color, alltså den röd korrigerande. Älskar både All Nighter Face Primer och Ultra Glow All Nighter. De här är så bra. So they will stay as well. Använder inte Lumine längre, så de får gå. Gillar inte direkt och den finns inte längre. Använder typ inte. Använder inte heller från denna KD. Gammal. Väldigt använd, gått igenom många genom åren. Den här är kanon, antagligen Too Faced bästa produkt skulle jag säga. Det måste jag nog ändå säga. Men I just don't use it, so it can go. Finns inte längre, så den sticker också. Jag har en annan strobe cream här ifrån MAC, så jag behöver inte ha kvar den här heller. Jag gillar foundationen mycket mer än vad jag gillar primern. Primern hade varit trevlig om man hade den bara som primer. Men jag har så mycket andra primer, så det finns ingen anledning för mig att ha den kvar. Den här, wow. Jag gillar verkligen den här från Laura Mercier. Deras illuminating, har typ glömt bort, så den ska absolut få vara kvar. Gammal som gatan, Indie Beauties. Gammal som gatan.
Den återfuktande ifrån Laura Mercier kan också få vara kvar faktiskt. Gammal sedan den lanserades, Infinity Glass. Älskar på sin egen hand liksom. För den bara slätar ut och godheter. Och jag ska snart testa Benefits Foundations. Nej, den får fan inte vara kvar. Men den här får vara kvar. Nej, jag använder inte den. Den här gjorde ingenting för min hud. Jag pratar om den i den videon där jag testar Physicians Formulas nyheter. Jag gillar jättemycket ifrån den, vad ska man säga, kollektionen som den här släpptes i, buttergrejen, men inte den här. Gillar men älskar inte, och väldigt gammal. Använder aldrig trots att jag tycker att Beauty Flash Balmet är väldigt, väldigt bra. Gillar verkligen de här. Men Boosts Radiance. Jag tror att jag behåller Boosts Radiance. Jag funderade bara, den här ger mer typ så här. Nej, jag vet inte. Den här gillar jag bättre i så fall. Ni ser också att den är mer använd. Jag tror att man kan se det. Så jag kommer att spara den. Den här är gammal och görs inte. Den här har vunnit mina årsfavorit, så älskar den här, men den finns inte på längre. Nej, jag vet inte. Ja, nej. De här är väl okej båda två. Jag gillar faktiskt Peter Tom och Froth en hel del, Nars också, men alltså jag använder dem inte. Jag gör bara inte det. Och det här är liksom den största delen med de här primersarna är egentligen inte att någon av de här är dåliga. För att jag tycker, jag kan typ inte hitta någon här som är dålig. Det är bara det att jag använder inte de här. Och jag tror inte ni förstår hur överväldigande det är att gå in i stora sminkskåp och öppna dörren och bara, vad ska jag använda idag? Och mötas av det här i alla kategorier. Det är inte roligt, det är inte givande, jag blir bara ledsen. Och sen använder jag samma tre för att jag orkar inte med att titta på det här. Och jag vet ju att jag kommer fortsätta ta emot smink, jag vet att jag kommer fortsätta köpa smink. För att recensera, det är ju mitt jobb nu. Och det här, att hårda saker, är inte mitt jobb. Jag kommer kunna ge lika bra recensioner och skit utan att ha de här fysiskt hemma hos mig. För jag har motiverat det så länge att jag har de här. Ja, men om jag behöver swatcha där och visa det, jag kan prata om dem ändå. Jag behöver inte ha alla de här hemma. Här har jag då nästa, låt mig gå igenom den då. Jag hoppas att båda de här ska räcka, de här. För det första så har jag sparat Kajas primer hela tiden för att kunna typ, vad ska man säga, använda dem i recensioner och så. Jag har aldrig plockat fram de här igen, typ när vi gjorde foundation, vad heter det, foundation recensionen, men aldrig annars. Jag gillar inte de här, de får gå, de får inte vara kvar längre. De här grejerna är från Nimia, har jag verkligen tyckt om. De är också ganska dyra och ganska nya. Så alla de sakerna, det är alltså serumet, krämen och ögonsticket. Jag har pratat om dem och recenserat dem lite grann på min Instagram. Det finns ett inlägg i flödet som går att hitta väldigt enkelt. Och de är inte dåliga, de ger jättefin lyster och allting. Problematiken med dem är att de är otroligt parfymerade. Och nu menar jag like a lot, like a perfume a lot. Med det sagt så är de jättehärliga. Så, eller jättehärliga, men de är härliga, så de får vara kvar. Den här håller jag på att testa om det är en dupe på min favorit. Milk's Hydra Grip är min mest använda primer på väldigt, väldigt länge. Alltså jag älskar den. Och det här är Hydra Gel Grip Primer ifrån Beauty Act. Och den är jag glad att medge att jag faktiskt verkligen tycker om. Så jag får återkomma om de här är en dupe, men givetvis så ska de få vara kvar. Ställer de här så länge. Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless Filter. Älskar. Bobbi Brown Face Base. Fantastisk. Smashbox Primerizer. Holy moly, vad bra. Behöver inte spara en sån här. Jag sparade ju den blåa. Jag visste att jag hade en till. Så den får gå. Gillar Huda Beauties, men älskar jag den. Den där använder, den här finns inte att köpa längre från Nars. Glowing Basin från Sensai är jättebra. Jag behåller en faceolja. Och det är Beauty Acts Dewy Skin Primer Oil. Jag tycker att det är ett jättebra alternativ. Den här är till exempel också jättebra, men mycket dyrare. Det här är bara en liten bebis. Också jättebra, men mycket dyrare. Inte bebisen, obviously. Sedan är det All I Am Glow Primer. Den har jag verkligen tyckt om. Så den får 100% vara kvar. Men Dewy Skin Primer Oilen är en fenomenal oljeprimer alltså. I really enjoy it. Använder tyvärr aldrig den här från Lorac. I'm sorry.
Rare Beauty, är det här Illuminating? Ja, den gillar jag. Illuminating Primer från Rare Beauty är en av mina favoritsaker från Rare. Jag har en stor och en liten Illa Maska Hydra Veil som jag älskar men aldrig använder. Och de här är gamla nu så de får fan i mig drä. Använder aldrig Poreless Putty Primer från Elf. Vitamin Glow tror jag att de har diskontinuat nu från Smashbox, jag skiter i det. Jag gillar ju Primerizer mycket mer ändå. Super Dewy från Revolution. Jag tror att ni har förstått de här utrensningarna. Om det här inte är första utrensningen för er, att jag är rätt över Revolution. Jag är det. Allt är inte dåligt, men mycket är så. Samma sak här, har vi ett blur stick till hela kroppen. Ja, jag bryr mig liksom inte. Den är väl okej, men jag kommer inte använda dig. En liten touche klatt. Blurring primer kan få vara kvar från YSL. Älskar Spotlight Primer från Physicians Formula. En av Physicians Formulas bästa produkter skulle jag säga. Fenty Beautys Hydrating Primer har jag haft hemma skitlänge känns det som. Men jag använder den typ inte. Jag vet inte. Nej, vet ni vad. Samma sak med Honey Dew Appen från NYX. Den här är också jättetrevlig men jag använder den aldrig. Älskar den här. Jag har använt halva i höst. Jag älskar den. För att vara en silikonfri primer så är den otroligt silikonig i konsistensen. Älskar den. Samma sak med Bare With Me från NYX. Den här är jättebra men jag använder aldrig den här så den får fan dra. Den här gillar jag verkligen. Beauty Blenders Opal Essence. Det är en väldigt lystgivande och härlig primer. Vi ska såklart ha en strobe cream i kollektionen. Man kan inte leva livet utan en strobe cream. Och den är från MAC, min favorit. Och sen har jag faktiskt en solskydd som faktiskt inte ska vara här. Men jag har den här ändå. Ifall att jag någon gång rycker brand primersarna. Och så har man liksom som inte något solskydd. Så den är där. Och alla får vara kvar om de får plats i lådan. Annars så kör vi en runda till. Okej, okay? Jag har plockat ut extremt mycket primers. Ni kommer få se det strax. Så låt mig plocka i de här bara. Men snälla, det var inte ens svårt. Det finns massor av plats här i kvar. Och jag älskar det. Jag ska se här, några ska jag lägga ner som den här. För att jag tänkte ha locket här på så att inte saker blir så dammigt. Det är faktiskt väldigt skönt. När saker inte blir dammiga. Nej, du kommer inte heller gå bubs. It's fine, we'll see. Jag behöver inte känna så där. Jag kan väl testa mig fram. Jojo mensan, Sunny. Men nu ska ni få se, det här är alltså de som vi behåller. Very pretty, men kolla här. Oh my god. Det här är allting som vi inte behåller. Wow. Men nu när jag faktiskt rensade ut så bra så tror jag faktiskt att jag ska snika tillbaka Peter Thomas Roth Lift och Firm. Jag tror faktiskt det. Jag försöker inte göra så, men jag satt och tänkte på den ända sedan jag rensade ut den. Så jag tycker att det är rimligt när jag har rensat ut så här mycket primers. Alltså det här är helt vansinnigt mycket. Är det någon här i då som är extra bra, som jag egentligen typ älskar, men som jag helt enkelt inte använder. Då är det ju typ Indie Beauty, Hangover, Hempen. Norsen är också jävligt bra. Nu ska jag inte övertala mig mer. Det finns många fler här i som är mycket bra. Men de här är riktigt, riktigt bra. Men det är dags att det är dags att använda saker som jag har också, hörni. Och om jag ska kunna fortsätta recensera saker så är det som det är. Pretty crazy. So much primer, my god. Tack för att du kikade på dagens video. Jag hoppas att du gillat den här omgången med Rensa smink med mig. Glöm som sagt inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!